Hej och välkommen till veckans upplaga av Travspegeln. Vi laddar den naturligtvis som brukar göra mest på V65 på fredag kväll. Och där befinner oss nu, Klubbsågen, ja, där är dukat för fest och det hoppas vi att det blir. Det är väl vädret som kan ställa till det lite. När vi spelar in så ser ju banan hyfsad ut som man är, men det är ju ostadigt väder. Det regnar, rapporteras på onsdag kväll snö. Ja, de har inte lätt gubbarna som sköter banan och vi får väl hoppas att den blir fast och bra. Första av V65 på fredag kväll så ser ju nummer 6 Cross the Bridge som favorit. Blåste till ledningen senast och ja, som ni ser själv på bilderna så ser han ju inte plågad ut. Nu är det ju en felaktig information i travprogrammet att han gick med skor, så var det inte. Skorna röks av strax före start och hästen tävlar barfota fram i alla fall. Och det kommer han ju säkerligen att göra på fredag kväll också. Ja, jag tror ändå att han har en toppchans att vinna. Jag känner inte för att någon invändigt offrar sig och svara. Har ju inte häst det heller, så att det kan nog bli en spets- och slutseger. Men jag dubblar systemet, mina 360 rader med nummer 11, Nimble. Nimble var ju med i ett lopp för några veckor sedan och gjorde comeback då efter att ha varit borta nästan en och en halv månad. Då gick han ett 15 varv ut i spåren. Var väl lite småtrög som ni ser på bilderna. Per Lindro tyckte väl att han kanske visade då att han skulle behövt en riktigt ordentlig skalle före det loppet. Men han är följd av tillförsikt nu och dessutom så åker ett stängt huvudlag på. Och nu har vi sett bland annat, man kommer visa bilder på så Bambis kommit när man gör lite utrustningsändringar för Per Lindro. Så går de fort, mycket fort en start. Och Channel Hallrud har vi ett exempel på i höst, alltså Giacometti med flera. Ja, jag tror att det räcker långt med de två. Avdelning 2 så får vi en häst på besök som heter Perfect Light. Och vi har lite bilder hur han är efter startbilen. Det är 16.40 det här och Tormund Jansson är ju skicklig kusk och har nog inga problem med att lotsa honom till ledningen som jag känner för. Det är väl några startsnabba kanske utanför Jodis Hill bland annat. Men nej, för mig känns det ju som han blåser till ledningen och ja, då är han väl hästen att slås i alla fall. Det här var bilder från Solvalla då han spetsar hur lätt som helst. En som kommer åter efter lång frånvaro, det är nummer 4 Manhattan DK som Robert Berg har haft ungefär 3 månader. Har väl haft lite problem med orken enligt Jimmy Jonsson och får den där rätta orken. Men nu var han ju fin i kvalet som vi har 400 meter på. Och det går ju i jämn fart hela kvalloppet, 18 fart. Och han har ju meriter i alla fall som duger. Han har gjort det väldigt bra så här långt, men tävlingsuppehåll har väl berott på någon skada vad jag förstod. Och, ja, det känns ju som att han... Man eventuellt kanske behöver några uppvisare, inte sen i somras, och dessutom är det ju nära, väldigt nära kval för honom, det kan man ju lägga märke till. Det är väl kanske därför han startar honom nu, Robban, men med på kupongen ska han ju definitivt. En annan som har ett uselt utgångsläge och nästan varje gång får en dåliga läge, men jag tycker vi tittar på 11 Just Fix It som var med på Bergsåker i fredags. Hon avslutade mycket vasst då efter en hel del positionsstrul och ja, det är väl kanske lite långsökt ändå att hon ska kunna röra de här 2 och 4 från det här läget, men ja, ni ser ju här att Thomas Pettersson har ju mycket att åka med upploppen ner och det känns ju som att hon är en hedersmärre som aldrig gör ett dåligt lopp enligt Stefan Arvidsson, så kommer det förmodligen att bli skor igen. Hon har inte fötter för att gå barfota, men ja, det kan man ju avgöra på tävlingsdagen. Men Just Fix It plockar jag med som tredje häst. Sen har vi ett lärlingslopp som är lite lurigt. Jag har plockat med de 4 första hästarna. Och första hästen för mig det är ju faktiskt nummer 1 Whiskey Tim. Som vi har bilder på från Bollnäs när han var med i höstas en gång efter bilen. Det är Peter M. Andersson som kör i blått och rött. Och, ja, han öppnar riktigt, riktigt bra. Det var 10:s öppning och då slutade de att köra det här när invände häst galopperade ut ur första kurvan. Whiskey Tim hade varit med i något provlopp. Han var lite, lite negativ, Thomas Lund, att han kanske hade varit lite seg. Men med det jobbet efter ett övningsuppehåll så bör han ju vara minst 20 meter bättre. Och, ja, det är spets som gäller och det kör man om inte det blir något tok, sa Thomas. Han tycker att hästen ska absolut vara med i segerstriden. Nummer 2, Holm Sebba, är väl formhästen i loppet. Hon var med i ett lopp senast som Orlando Gel vann och det var långt fram. Och ja, man ser ju nästan inte till henne. Det var Susanne Ostling som körde. Och in mot upploppet här så hon ju många längder fram till täthästarna. Åt vinnaren var, fanns ju ingenting att göra. Men ja, hon har visat lite uppåt form och att jag vet en start i fjol när Ulf Olsson körde henne åt Elisabeth Olsson så öppnade han väldigt snabbt med henne. Men då vek hon ner sig. Jag tror att hon har bättre psyke nu och är bättre form. Så Holm Sebba ska absolut med. Martin Åkerlund håller jag väldigt högt bland lärlingarna och jag tror faktiskt att han, om han får rygg på Whiskey Team, kan spida ner honom strax före mål.
Sen har vi med nummer 3 Västerbo Cashflow som var en liten slät figur senast, men tävlar ju lite ojämnt och vi får väl se då om han kanske var missanpassad av banan senast. Känns ju som att han i alla fall bör vara med i segerstriden här. Jag har ju tyvärr inte någon kuss som kör riktigt i flyter för dagen, men hon kanske rätar på det. Tjejen som kör, Caroline Åkerlund. 4 Annelie Blågul har dock faktiskt en kusk i riktigt flyt för dagen. Hela stallet för Hans-Åke Johansson och Helena är riktigt bra. Och Annelie Blågul, hon var med här på lunchen idag för några veckor sedan. Mycket bra avslutning. Kommer loss mellan hästar, ungefär 150 kvar. Och de som var 1 och 2 hann han ju inte med att göra så mycket av. Men känns nästan som Annelie Blågul är den häst av de här 3 som har bäst fart över mållinjen. Och, ja, jag tycker hon kör fantastiskt bra. Och undrar om inte hon kanske kan vara en varm och god 5-åtsare i det här loppet. En som jag stod över, det var nummer 5, var Bene, som hamnade utvändigt ledande i liangen senast och gav sig. Men ja, jag tycker att läget är väl lite sämre då när hon har ett par 3 snabba innanför sig. Vi går till den 4:e avdelningen och där har jag fyllt på med 5 hästar. Vi börjar titta på nummer 4, Package Deal, som var med på Solvalla senast. Släppte ledningen och får faktiskt en bit och längde fram till en Lascaux-häst som vinner för Jorma Kontio. Men det kändes ändå när Package Deal fick luckan så var det inte samma klös i honom som förväntat. Jag tycker att det är mest att han håller farten, men okej, det var en riktigt bra häst som vann. Så att ska inte ta heder av Package Deal för det, på det sättet. Men ja, det blir intressant att se. Han är i alla fall har ett mycket bra läge så därför ska han ju med på kupongen. 6 Orlando Gel berättar ju Trots Andersson i vinnarcirkeln på Bergsåker senast han vann. Värme alltid dåligt och det gjorde han också före loppet på Bergsåker. Då galopperade han ju bort sig och strulade på i första kurvan 2 gånger. Men sen i loppet var han ju klockren och ja, upploppen ner i mycket luft under vingarna. Och han var nog lite inne faktiskt på den här gången och laddade på lite mera från start. För han har ju dessutom klivit upp en lite grann i motståndsmässigt. Det får man väl hålla med om. Men det var bra med honom. Bra läge. Ja, visst måste det vara en hygglig chans. Som 4:e i nummerordning då, 8 BBS Mandarino, var med på lunchen för någon halv vecka sedan. Hamnade ju då i 3:e spår var kvar här och Robert Berg var ju inte nöjd med banunderlag åt BBS Mandarino som helt enkelt får åkte kana ut i 3:e spår där. Och, ja, nu känns det som ett bra läge åt honom. Kanske i alla fall lika bra som näst senast då han spurtade inspirerat i Boden. Och så tar jag med som 5:e häst med 12 Volnes Chili. Och drag på inom V75 dagen före julafton. Jag trodde att tomten var på väg då dagen före julafton, 100 kvar. När Stefan Edin tog ledningen och ledde ganska klart. Men tyvärr då så blev han ju avslagen av just Trölles Andersson. Men Volnes Chili, ja nu fick han på sig 100 000. Lite tufft inne men ja, ändå, häst i form och på väg uppåt. Vi går till den 5:e avdelningen och där spikar jag nummer 3, Notre Kram. Ja, det finns väl en parter till i det loppet som bör sträckas då, Belgrado och även nummer 4, Dry Martini och kanske 7, Lea Billit. Men vi tittar på Notre Krams upplopp senast. Ja, jag måste säga det ruskigt. Det går i 12 svart sista 400 och ja, jag tycker att Notre Kram har haft lite missflytt med positionerna i de andra loppen han har startat. Han har haft 12, 11, 11. Nu har han dragit öppet. Håkan Wessberg är talesman för stall Svantebåt och han berättade att hästen har tränat perfekt efter det här loppet som han gjorde senast. Och, ja, ni såg väl själv vilken vass avslutning ute i banan och strular inte så att han hamnar i döden så tycker jag att det ska vara en bra chans. Diamantstoet med 100 000 som V65-6. Jag tycker ändå att jag sitter väldigt ute på tunn is med bara mena 3 streck som jag har. Men det är ju så. Fyller man på i något lopp så blir det dyrt när det är 6 lopp. Och höga hemska tanken när man spelar V86. Men det är ju som smaken. Jag har inte spelat någon enda gång mer i ett andelssystem. Jag tycker det är jättesvårt. Men lite grann har jag väl att bjuda på i alla fall. Jag tycker att 2 Santry Royal, berättar Lasse Marklund. Det var väl lite seg senast den var ner på Bergsåker tyckte man. Men det var ju faktiskt så att första varv gick 20 och det är inte lätt att ta någonting. Det är väl inte direkt någon tvärspeed det här stället. Hon hade gjort ett riktigt bra lopp senast också i Boden. Nu tänkte han eventuellt om banan tillåter kanske köra barfot upp runt om. Det är optimalt men blir det bra bana för att köra med brodd också och fäste så är inte det något problem. Mycket startsnabb och han hade svårt att se någon häst som skulle ta ledningen av hans. Sen beror det på om han duger.
Tre Cherisön fick vi se senast mot Krusov i en riktigt fin duell, lite amatörlopp i förra fredagen här. Tyckte hon gick kanonbra, och fungerar hon lika bra igen och fräschören är på topp, ja då bör hon ju också ha bra chans. Hon är ju väldigt speedig, men det känns ju lite grann som att hon har lite svårt med fräschören där. Men jag hoppas, ja, Nisse Pihl som rapporterar i alla fall, ett par dagar efter loppet så hade det inte varit något problem, fräsch och fin. En riktigt så kallad rysare, det tycker jag är nummer 15 BVR. Bo Seklöf körde senast och hon rapporteras enligt Thomas Lönn bara bli bättre och bättre. Var ju riktigt bra också på Gävle som tvåa näst senast. Nu senast på Bergsåker här så går hon bra till slut ut i banan. Var ju långt fram till vinnande häst och de som blev tvåa, trea, fyra. Men hon följde bra och med springspårets hjälp trodde Thomas Lönn att hon skulle få en jättebra position. Han trodde faktiskt att hon skulle kunna vara först ut från sin folla med springbandets hjälp. Så då kan hon vara en riktig luring. Men rätt ryggar och hon brukar göra något bra lopp den här årstiden. Ja, det var mina 384 rader. Så går vi vidare till lördagen då vi ska titta lite grann på mina små idéer. Dels inom V4 och dels inom V65. V4-avdelningen tredje, där kommer ju Axel Elakten ner från Umeå. Där har han en häst som startade på Boden i senaste starten som heter Humble Broline. Var lite betrodd då, men Axel låg lite lågt före lopp och det visade sig rätt. Ni ser honom hoppa här direkt från start och det var ju ovana med Brodd och det var ovana med Remera. Så att Axel var, när jag pratade med honom, ganska nöjd. Ni ser öronen på honom, då har han ju 100 meter fram till täten och kanske 60 fram till sista häst. Så att sen får vi se honom upploppen ner och han tyckte väl Axel att han inte kämpade något speciellt upploppen ner, men han må ju ha varit trött också och så första gången på Brodd. Det kändes lite overkligt kanske nu för hästen, så att ja, vi känner oss för och absolut med att hon ska med på kupongen. I samma lopp då så värmde ju 6 Bambis Komet väldigt bra på Bergsåker förra fredagen, tävlingsdagen. Hade fått lite ändrat på balans och sänkt huvudlag och när Per Lindroth körde till, då har vi lite bilder på det. Får ju med sig Mafioso i rygg då, och när Per stände framåt, ja då är ju guldhästen som leder helt chanslös. Fick han stryk till den sista 50, men han blev lite överraskad Per att hästen tog is efter att det var så trög förra gången i debuten för honom. Sen gick han ju en 12-500 meter och det är klart det är bara ut lite grann till slut, men ni ser ju att han var ju på väg att avväpna de här, men sen kom ju bland annat Mafioso tillbaks och vann lopp och han är med igen. Men ja, med ett lopp i kroppen så tycker jag Bambis Komet kan vara riktigt intressant. Ganska startsnabb och inte helt overkligt att han kanske kan komma ner i rygg på Succes Zonline som spetsade på V75 dagen senast, men Robert Berg var tvungen att släppa. Min idé inom V75, det är i den fjärde avdelningen och där spikar jag oförbehållsamt nummer 4, Vinito. Vi har bilderna bara från Solvalla näst senast, de låter vi rulla. Då var ju hästen smått okörd enligt Robert och han länsade ju undan på bra sätt framför en av sina stallhästar som blir tvåa för Tommy Jansson. Men loppet senast tyckte jag var overkligt i Finland på Värmo. Han höll ju lätt upp ledningen, men det var ju en som hade nummer 8 som körde som, ja, de blinda slåss brukar man ju säga ibland för att vara elak, men så ska man inte vara. Men den där grönvita kusken körde till ledningen och ja, Robban provade för ledningen en gång till då i Finland där, men tyvärr så fick han ju svar att den skulle köras i ledningen, den som hade tagit den. Och han står ju och drar i mål och ja, Robban var ruskigt irriterad att han inte hade lagts utvändigt. Jag tror ju mitt scenario är att Västerbo Karå lätt håller ledningen. Sen kommer Robban farande efter 500 meter och efter dem som tillhör samma stall så är man väl ganska inne på att Robban släpps till ledningen och så är det slut. Ja, tänk om det vore så lätt då, men jag tror så. Ifrån V4-1 på lördag kan vi ju nämna att precis när vi spelar in så vann ju nummer 10 I Know It på ett väldigt bra sätt. Axel Elaktinen körde till slut och hästen tvekade väl lite 100 kvar där, men avgjorde lätt och då kan ni ju fylla in etta ni som har en halv rad i program och inte har möjlighet att se lunchstavarna. Jag pratade med Axel om den här hästen på tisdag eftermiddag och han berättade att han hade ju bara en filosofi. Han var helt förvånad att hästen inte på 52 starter hade vunnit lopp. Han förstod ingenting, så bra som han tränade. Men ja, det tog inte jag att vara på i alla fall när vi gjorde V4. Så att, det är väl bara stå vid skampålen. Så att hoppas att han visar upp sig från bra sida på lördag igen. Ja, vi slutar där den här veckan och önskar er naturligtvis god tur fredag lördag. Ni som bor i närheten, kom ut åtminstone på lördag. Det är alltid roligare med lite folk på travet.